Idag tänkte jag visa er en antenn som heter Goa 12 och den är ju så stor att den nästan inte ryms på bordet här. Vilket ju lite grann talar om att det här är en antenn med ganska höga prestanda. Den här antennen som vi kallar Goa 12, den är avsedd för 868-915 MHz bandet och den är tänkt att monteras på vägg. Den har då ett väldigt robust fäste i ena änden här och det är ett fäste som jag tycker man har lyckats med ordentligt bra. Eftersom man behöver inte träda över antennkabeln utan man kan bara vända på det sättet. Och det gör att det finns två sätt att montera det här fästet på. Så att man antingen får ut antennen en bit från väggen eller om man hellre monterar den med flera fästpunkter nära väggen. Och vi kan också se att antennen är konstruerad av ett vitt plastmaterial och i botten här så är den limmad till en bit aluminium. Och det är för att den ska få en ordentligt stark bas. I botten så är det rostfria detaljer och även det här antennfästet är rostfritt. Vi bjuder på hela 5 meter lågförlustkabel, en vit kabel och den här antennen har då en SMA-kontakt i ändan. Och som jag sa tidigare, antennen är gjord för både 868-915 MHz. Det tänker man sig kanske framförallt att det är fjärrstyrningsapplikationer, olika typer av telemetriapplikationer men även LoRa, Sigfox och andra LPWAN-tekniker som finns inom de här frekvensbanden. Och 915 MHz är ju också ett vanligt frekvensband för framförallt den amerikanska marknaden. Den här antennen har en totallängd på 85 cm och den har riktigt bra RF-prestanda. För mer info om den här antennen, för mer info om andra typer av antenner i vårt sortiment, besök vår hemsida www.induo.com. På vår hemsida kan du också chatta med vår kundtjänst som svarar på de grundläggande frågor du har om den här antennen eller andra typer av produkter. Om du hellre vill prata i telefon så slår du oss en signal på 08 659 4300 så hjälps vi vidare där. Ha en fin dag. Tack och hej.